kalendern. Hej, idag öppnar vi lucka nummer 20 i snällkalendern. Inkludera mera. Många människor känner sig ensamma utanför gemenskapen. Idag kan du bidra till att någon blir gladare eller känner sig mindre ensam. Hej! Om man ser att någon är ledsen, då kan man, och den är ensam, då kan man gå till den och fråga om den vill vara med. Hej! Det är roligt att det är många lekar med, om det bara är lite som lekar med. Det kan vara ändå rolig, men om det är flera, det kan vara ändå roligare. Hej då! Hej! Hey. Ingen ska behöva känna sig ensam. Man kan gå upp till den och fråga om den vill vara med och leka. Hej hej! Jag önskar mig av jultomten att vi visar att vi bryr oss om varandra. Vi visar att vi bryr oss om varandra, speciellt när jag ser att någon står lite för sig själv och ser lite ledsen ut. Då går jag fram och frågar: hej, vill du vara med? Ska du vara med och leka med oss? Eller hur mår du? Och på gympan framför, när vi krockar och jag känner, oj, nu vart min kompis, min klasskamrat lite ledsen. Jag krockar med honom. Då går jag och tar hand om honom. Jag hjälper honom upp och jag frågar hur gick det och klappar honom. Då känns det redan mycket bättre för honom. Och då känns det bättre för oss allihopa. God jul! Gott nytt år till alla! Hej då! God jul ska vi alla! God jul ska vi alla! God jul ska vi alla! Och gott nytt år! Hej! Det är viktigt att alla får vara med och att ingen ska känna sig ensam. Om du ser någon som är ensam så kan du fråga ifall den vill vara med. Hej! Vi ska låta alla vara med. Annars blir hon ledsen. Kom, kompis, kom, kompis, kom, kompis. Oa, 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 oa. Om vi träffas ropar du hallå. Hallå, för du är sån jag gärna hälsar på. En sådan som jag går och gungar med. Och i den stunden är det lätt att le. Är jag en sån som kan göra dig glad? Du får mig att skratta och må jättebra. För du är min kompis. Ja, jag är din vän. Hej, hej! Idag så ska vi prata om hur man kan få alla att vara med och leka. Ibland när man är här ute på skolgården kan man se någon som är lite ensam. Då kan man fråga, vill du vara med och leka eller har du någon att vara med? Så att ingen behöver känna sig ensam. Ibland kan det ju vara så att man vill vara ensam, men inte alltid. Hej då! När man låter någon vara med som är utanför, då är man snäll, riktigt snäll. Snäll, varför inte?
om man är ensam och någon till exempel frågar, och om jag till exempel jag vill vara med, man blir glad om man frågar om man vill vara med. Inkludera mera! Man kan vaga två, man kan vaga tre. Man kan vaga flyga, man kan vaga fler. Det bästa är om alla får vaga med. Ja, alla får vaga med. Man kan vaga två, man kan vaga tre. Man kan vaga flyga, man kan vaga fler. Det bästa är om alla får vaga med.